Vilken sport går ni på? Handboll. Eller multi nu. Multi. Kan ni förklara lite vad multi är för någonting? Man får prova på olika sporter. Ja, det är väl det. Ja. Kör ni någon sport annars på fritiden? Handboll. Ja, handboll också. Hur kommer det sig då att ni inte valde handboll utan att ni valde multi istället? Alla andra ville göra det och det var lika kul att prova på olika sporter. Men det är kul att testa lite annat. Känner ni många från multigruppen sen innan? Nästan alla tjejer. Ja, samma. Känner ni varann sen innan? Ja. Så ni provar egentligen igenom alla sporter som finns över hela campen? Ja, förutom ishockey. Är det någon sport som har varit roligast än så länge? Handboll. Handboll. Och om ni inte fick välja handboll eftersom att ni båda körde sen innan? Innebandy. Ja, innebandy var kul.